svär. Kronan kommer direkt från kyrkan, den kom direkt från Gud. Bevisat med styrka genom strid, fött att regera, vara krig. Bevisat med styrka.
tänker jag bli allra bäst och bygga upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna dem var dag. Jag ska resa från stad till stad efter Pokémon. Då får jag se fast grad för grad var kraften kommer från. Palettstaden, Pikachu! Ash red tappade sin första Pokémon-liga-tävling. Och trots att han förlorade en avgörande match vann vår unge hjälte en vän för livet. Nu är han mer beslutsam än någonsin att uppnå sin dröm att bli Pokémon-mästare.